tecknat. Ah! Jag är kortare än Kevin Hart. Och vad händer alltså? Datasnubben kidnappade min son. Dö! Jag måste spela basket för att få tillbaka honom. Mina damer och herrar, Goon Squad! Jag fixar henne! Jag fixar henne! Jag skulle satsa mina pengar på det andra laget. Du kungen. Du är på väg att förlora din familj. Och allting du älskar. Det är åtminstone lugnt för oss. Jag glömde nästan. Alla Looney Tunes kommer bli raderade så. Du måste vinna den här matchen och få tillbaka vår son. Nu kör vi Tunes. Om vi ska krossas, ska vi krossas som Looney Tunes. Det ser ut som om Gråben själv fastnar i maskin. Ja, så kan det gå.